Det är för trollen monstret av Matilda, Disa och Nova. Och jag måste ha ett hus. Den där stenen passar bra. Och varför sket jag på mig? Nu kommer jag in. Woho! Super där. Nej, bajs. Urgh! Och hejsan, hejsan, hejsan. Tjena. Ja, superlaj, superlaj. Åh, abrakadabra. Pang. Åh, yes. Nej. Ja, tårta. Kom nu glassen, tårta, så går vi. Tårta, ja, kom nu. Åh, nej. Pannkaka, gud vad gott. Nej, jag vill inte vara häxa längre. Hej då.